Jag fick en förfrågan från en följare om jag kunde spela och lägga ut brudmarsch från Jämtland. Jämtländsk brudmarsch. Och då förmodar jag att det är den som jag kallar den vanliga. Den här. Och så vidare. Och jag har nyss gjort en bara lyssna version. Och jag har inte jobbat med den här låten. Det har jag. Men det var för flera år sedan. Så att nu när jag spelar den så då hittar jag liksom nya vägar. Men jag ska försöka att lära ut den som jag råkade göra på lyssningsversionen. Då ska vi se. Det är alltså... Det är två ackord egentligen. Det är D-moll och A. D-moll och A. D-moll och A. Okej, och ett intro. Som inte innehåller tonen som avgör moll eller dur. Rockackord egentligen. Om vi säger så är det där den tonen som gör skillnad mellan moll och dur. F. Om jag tar ett fiss istället. Då blir det dur. Moll och dur. Med G. Med B så blir det dur, med bass så blir det moll. Och utan varken det ena eller det andra så blir det bara en G-klang. Första läget. Och då gör jag alltså en liten andra stämma som ligger under melodin. Och det är bara skala D, E, F, G, A. A.
hamnar pisen börjar här uppe. Alltså ett D-moll. Och så. Då låter jag en understämma klättra. Ensam. Och så. Alltså. De där tre tonerna. Understämma A, B, C. Om vi tar det från början där då. Ja, början på andra reprisen. D med nedgång, A med understämma, och så fortsätter det, D-moll med nedgång, och den nedgången är D, C, C. Sakta. Thank you.
väldigt långa repriser på den här, så att jag vet inte om jag ska spela den i sin helhet. Ta för lång tid. Jag gör den då. Nej, men jag spelar första reprisen två gånger, andra reprisen två gånger och sen slutar jag. Om man vill göra den längre så kan man ta första reprisen en gång och andra reprisen en gång. Och kanske två gånger. Det beror alldeles på tillfället. Du ser, nu gjorde jag något nytt. Det var inte meningen. Ja, men jag tror att du har lite verktyg att jobba fram din egen version av den här låten. Jag har som sagt spelat den för jättelänge sedan och sen har den varit bortglömd. Och nu kommer jag på den igen tack vare att jag fick den här förfrågan. Jag skulle kanske ha övat lite mer först. Men som sagt, jag tror att du har verktyg att göra din version av det. Det är ju den som räknas. Ha det bra. Vi ses när vi råkas. Hej då.